välkomna till klassrumsnytt. Dagens huvudnyheter är samarbetsdag, Lejonstimmet, nya filmer. Vi på Stora Högskolan kommer att genomföra en samarbetsdag på måndag den 11/10. Denna dag blandas hela mellanstadiet och vi kämpar efter nycklar. Tänk på fångarna på fortet. Lejonstimmet går av stapeln den 18/10. Lagledare blir Torbjörn Svensson, Lisas pappa. Vi samlas senast 16:15 vid Sundahallen. Och nu över till film. Just nu skapas det filmer för fullt i år 4B. Håll ögonen öppna, dessa finns snart på en dator nära dig. Och nu över till vädret. Hej, idag är det molnigt och cirka 12 grader varmt. Blåser västerifrån cirka 3 meter per sekund. Hoppas på mer sol under eftermiddagen. Över till dig, Jonathan. Tack Lisa, det var allt för klassrumsnytt. På återseende.